det, ja. Det var ju en liten speciell faktiskt. Både ni i Östbjörka och vi i Oslo har en viss förkärlek till orelåtarna. Vi spelar mycket orelåtar i Oslo och det vet jag ju. Ja, i Östbjörka hade vi ju Paul-Olle då, som Paul-Olles syster var gift med en orespelman som hette Anton Rosén. Så det var ju mycket kontakter där och spelade ihop. Ja. Anton gillade rättvikslåtar och Paul-Olle han gillade orelåtar, så de delade mycket. Så. Ja. På det viset hade vi då väldigt mycket orelåtar i Östbjörka som spelade. Ja, det fanns en stor spelmän i Ore en gång i tiden. Den som var, ansågs vara bäst av alla spelmän i Dalarna var ju Timas Hans. Han vann ju Sorns första, den här stämman på Jesunda, som var en spelmanstävling. Och det var så kul då, Peter, när du berättade att du hade valt en orelåt. Ja. Vi hade ju tänkt att spela en orepolska och sen sa du också. Så att ja, visst. Vi tar dem efter varandra, tycker jag. Jag tycker det. Och vi betar av dem, helt enkelt. Ja. Och då blir det, du tar den där systerrättan du gör. Ja, jag kör den, ja. Precis. Ja. Och så fyller vi på med den här som vi kallar för 94, men den heter... Klimpen kallas den för. Ja, just det. Och nu det kan komma ifrån. Men, och det är ju en polska som tydligen han i Timasen har gjort, komponerat. Okej. Ja. Vi kör så. Ja, vi gör det.